Kunde du inte tagit med en schampo till mig? Nej, jag tänkte. Känslan just nu är totalt obeskrivlig. Alltså jag är... Det känns som att jag blir mamma på nytt igen. Sitter jag och mjölkar på morgon och kväll. Mm. Den där hon som står där, det är min ko. Och här har vi grisarna. Mm. Det går inte att beskriva. Alltså jag är lyckligare än... Ja, jag vet inte vad. Mm. Och jag bara... Ja, ingen av mina barn kommer komma i alla fall. Det är ju mm. någonting som är sant liksom. Och så när jag såg det bakom buskarna där, jag får dö alltså. Gumman, jag låg och tänkte och grät efter mina barn faktiskt senaste natt. Så när jag fick ta henne i mina armar igen, det var... Och det var magiskt. Mm. Är det tjejen? Ja, det är det. Va? Hej, Diana. Hej. Han har pratat om dig typ nonstop. Ja. Var du? Roligt att få träffa dig. Det är min äldsta dotter. Är det det? Mm. Men... Det här är min äldsta dotter, Bebbe. Är det sant? Mm. Ja, nu får du säga att jag är mamma på riktigt. Hon har pratat om dig också.